God morgon. Nu är det andra dagen i Spanien. Eller ja, vi kom igår kväll. Ja, andra dagen. Säga. Ja, andra dagen då. Klockan är 9:30. Och jag och pappa ska gå och handla. Vi är alltså i supermarket. Ja, vad det är för musik. Och jag har hittat massa så här. Ni vet, som sagt, min kärlek till Zero och Light-produkter. Jag vet att det inte är bra. Jag är medveten om det. Alltså det dämpar verkligen ångest efter att jag ätit någonting som är så här socker i. Om det är Zero. Så det är därför. Och jag hittat två stycken som jag ska prova. Det är Pepsi med citron. Och sedan den här Fanta Lemon som är Zero. Och sen har jag även köpt... parfumstiftar som jag alltid köper i Spanien. Men nu var det Zero då. Så man har ju förändrats lite. Vilket stort utbud de har av godis här i Spanien. Jag har provat sånt här godis och det är inte gott. Okej, så vi är hemma nu och jag fick nyss reda på pappas val av handduk i år. Och det här är 100% seriös. Alltså, att jag måste säga att han är seriös för att ni fattar inte att han är det. Jag köpte... Varför valde du den här av alla? Motivera. Bara för att jag är... Nej, men ärligt är för att jag inte ska känna mig gammal. Fanns det bara den som var billig? Det var några till. Varför tog han den då? Nej, jag sa... Nej, men... Är det ett skämt eller vad? Nej, det är sant. Folk får tro vad de vill. Det är en handduk som jag ska ligga på stranden. Så att det är inga problem. Nu ska jag ta mitt frukost och... jag vet inte riktigt, jag ska dricka den här som jag sa. Jag dricker den varje år, så jävla god i pizzasmaken. Den och sen ska jag ta lite vindruvor, lite jamon, lite skinka och lite tomat tror jag. Så här blir min frukost, för jag kommer inte kunna äta mycket, för om jag äter mycket kommer jag må skit illa. Ja, det blir så när jag är utomlands, för att jag värmen gör att jag blir illamående. Det är jobbigt och dessutom så är jag aldrig hungrig på morgonen. Så jag äter lite nu och så äter jag mer sen ikväll. Alltså jag börjar seriöst fundera på om jag är glutenallergisk. För att min mage, alltså nu vet jag att jag åt pasta igår. Och min mage är fortfarande svullen efter det och jag är skitont. Och jag är liksom inte hungrig eller något. Det är jobbigt. Nu ska vi i alla fall för första gången upptäcka stranden och det känns så jävla bra för att min grej under semester, det är verkligen stranden. Jag älskar att sola och bada. Det bästa att man finns. Så nu bär jag av mot stranden. Och pappa har fixat ordningen med den här på huvuden. Gör sig redo mot värmen. Vad har jag gjort med det? Nu kisar jag som fan med ögonen för jag ser ingenting. Men vi är framme på stranden i alla fall. Så vi ska bara ligga och sola och bada. Och ta det lugnt, helt enkelt. Vad tar du min stol? Oj, jag tar den. Sådär. Nu är vi hemma och vi kött av och sånt där och det var så jävla varmt så jag kände inte riktigt att jag kunde filma så mycket på stranden. Alltså vad skulle jag filma? Det var ganska tråkig strand bara. Man kunde bada, sola, så det var inget speciellt som hände så jag filmade inte det. Och det kommer jag nog inte göra heller för vad ska jag filma liksom. Jag har fått jättemycket färg på kroppen. Liksom, ja, nu får man visa det här. Men jag har inte fått något i ansiktet känns som. Det kanske jag har, jag vet inte. Jag ska nog ta något att äta nu. Sen ska vi nu promenera bort över stranden till våra familjekompisar då. Och grejen var att stranden var så jävla varm. Så det känns som jag blåser under mina fötter för jag bränner mig så mycket på den. Sedan även, ni har säkert sett att jag har ett jävla stort sugmärke här. Och det var faktiskt ganska kul för att Brian, oh gud vad det låter. Brian bara, jag ska markera dig så här på skoj så här så att ingen skulle haffa på mig. Inte för att någon skulle göra det ändå. Ja, det blev lite värre än förväntat. För att det här har liksom gått bort nu. Ja, förresten jag tappat en nagel. Men det här har gått bort nu. Och innan såg det ut som någon hade alltså slagit mig typ gripit tag i min hals. Ifall ni har några frågor på det, det vill säga. Nu sitter jag och pappa lite på balkongen och vi ska snart gå ut och typ gå ut och promenera och kolla lite i affärer, hoppas jag. Och du snålar inte! Fattar du? Och han vill berätta en sak. För det första är jag en av de generösaste människorna i detta rike. Bara det att jag har en dotter som kostar en förmögenhet. Som tror att man är mångmiljonär. Men det var inte det jag skulle berätta.
Det roligaste på den här grejen som hände på förra videon, det var egentligen, som inte Isabel fick med, det var att jag fastnade med väskan emellan de här portarna. Alltså han, om ni kollar på förra vloggen så var det så här en grind och han fastnade där i, och det var då jag började filma och det var då han slog i sin tå och allt där. Så jag fick inte med det roligaste, men jag fick ju med när han sparkade. Jag har med min tå här som inte är så rolig. Och den är dubbelt så stor som den andra. Okej, så vi går bara runt här typ, och pappa bara går runt i cirklar. Jag vet inte vad han letar efter, han letar efter någon marknad typ. Men grejen är att jag har bränt sönder mig, känner jag nu. Alltså, jag är helt röd. Jag sa ju att jag inte hade fått någon färg, men det är röd färg jag fått. Och nu känner jag bara att det bränner när jag går också, så det blir inte bättre, men det var fint att vara här. Okej, livet suger. Pappa låter mig inte kolla in en affär och vi helt hållet vilse. Alltså på riktigt, pappa, har du något att tillägga? Nej, inte mer att vi hittar inte hem. Maria väntar hemma och vi ska gå till våra kompisar. Och vi lär inte komma dit idag, för vi vet inte ens om vi går åt rätt håll, om jag ska vara ärlig. Helt ärligt, jag känner inte igen något av inte det. Inte jag heller. Efter många om och men hittade vi hem. Jag fick skoskav, dog nästan i värmen. Men nu ska vi på nästa promenad. Vi gick jävligt långt. Alltså, vi var ute. Hur länge var vi ute, mamma? Ja, det var ute jättelänge, för jag satt och väntade över en timme. Ja. Drick jag gillar inte vatten. Nej, men då kan du... Hydrain. Du blir hydrinerad. Så nu börjar nästa promenad. Som sagt, som jag sa innan, så ska vi... Jag tar en bira på vägen. Till våra familjekompisar som har ett hotell längre bort. Så vi ska till deras område. Så då måste vi gå ännu mer längre. Jag glömde såklart vloggan, men vi har bara suttit och käkat nu. Och jag tror att kolla lite i affärer. Ja, tror jag. Hoppas. Alltså jag hoppas innerligt det. Vi har inte kollat in någon affär. Nu har jag varit och köpt... gud vad jag blir ostabil här. Ett fotanband, det här. För jag fick ett av Brian när han var i Kroatien. Men jag tappade det, så jag köpte en ny och hoppas det här håller bättre. För jag tycker att det är så fint att ha så här på foten. Men mina föräldrar och deras kompisar sitter och typ tar en drink eller någonting. Och jag är ute på egen hand och det, ni ser ju stabilt det ser ut. Nu är vi på väg hem och vi har inte gjort något speciellt. Vi har bara varit ute liksom. Varför tar jag på mig solbrillor? Det är liksom inte så. Men jag känner att jag ser ut som ett as. Men jag tänkte avsluta den här vloggen. Så ses vi som vanligt i morgon. Puss, hej. Leva på steg.